Tack så hemskt mycket och vad kul att ni tittar. Nu tänkte jag prata om någonting som ligger mig otroligt varmt om hjärtat. Och det är ju biologisk mångfald, en rikare trädgård. Det borde alla ha och det kan man skapa sig både i sin, om man har lyckan att ha en trädgård. Men har man en balkong eller någon annanstans där man kan hållas, alla kan göra skillnad. Och personligen så tycker jag att det har blivit så otroligt uppenbart. När man kommer till en ny plats där det är liv, det är dofter, det är ljud, det finns mycket olika slags växter, insekter, djur och så vidare. Att det är en mycket mer paradisisk plats helt enkelt. Så att jag hoppas att många kommer känna sig inspirerade nu och kanske vilja bygga in ännu mer mångfald och variation i sin egen yta helt enkelt. Jag tänkte börja med att prata lite grann om hur man kan tänka, hur man kan göra, vad är biologisk mångfald, vad är en rikare trädgård, praktiska saker, hur kan det se ut. Därefter så tänkte jag faktiskt bjuda på lite mer krasst listor på växter, på olika saker som man kan tänka, som man liksom kan checka av om man har i sin trädgård eller på sin balkong eller inte, eller om man vill sträva efter att få. Och sen tänkte jag som nummer tre avsluta med att prata om det här med olika konkreta förslag. Vad kan man göra för att då uppfylla alla de här drömmarna och bocka av de här listorna? Det finns både enkla sätt, snabba sätt, sätt som går bara tar några sekunder eller rent utav du behöver inte göra någonting alls. Till lite mer avancerade saker som kanske tar lite mer tid eller som du kanske måste designa. Och allt däremellan. Och nu har vi ungefär 30 minuter på oss här. Och såklart kommer vi inte hinna med allt. Men ställ gärna frågor. Så ska vi besvara dem här efteråt. Eller på rikare trädgård såklart. Så kör vi igång helt enkelt. Och jag tänkte börja faktiskt egentligen med att fråga er en sak. Jag tänkte börja med att ställa en fråga. Det gjordes en studie för ett tag sedan. Som handlade om hur får man eller hur kan man skapa... Eller rätt sagt, vart finns den mesta biologiska mångfalden? Alltså, vart finns det störst biodiversitet? Man studerade tre olika trädgårdar. En trädgård där man helt enkelt hade tänkt väldigt mycket kring det här med att plantera in mycket växter. Man hade träd, man hade mycket tid på att sköta om sin trädgård. Att till exempel klippa gräset, beskära träden och så vidare och så vidare. Trädgård nummer två, där gjorde man lite grann, men inte alls lika mycket som den här första trädgården. Ibland så krattar man lite löv och ibland inte. Lite sådär, man hade lite halv mycket tid till att vara i sin trädgård och framförallt så att säga arbeta i sin trädgård. Och den tredje trädgården, där gjorde man faktiskt ingenting alls. Och då kan ni kanske gissa vad som hände, att det började växa mer och mer olika saker och såklart vissa också djur flyttade in. Men min fråga till er här som inledning är, vilken trädgård tror ni hade störst biodiversitet? Flest arter? Störst mångfald? Jag har ställt den här frågan till andra grupper och nästan alla gissar fel. Det är nämligen inte alls den kanske som man tror. Rätt svar, den som hade flest arter när man summerade efter ett år, det var trädgård nummer två. Där man gjorde lite granna, men inte där man låts i och gjorde allt för mycket. Där hittade man de absolut flesta arterna av både växter och djur efter det här året. Så det är ganska intressant att tänka att det kanske är så att människor inte alltid har så himla stor betydelse i det hela. Det är klart att vi har betydelse och att vi möts här ikväll och ska få massa idéer och exempel på vad vi själva kan göra, det är ju såklart viktigt. Men det kan vara lika viktigt faktiskt att inte göra någonting som att göra någonting. Och det tänker jag att vi också ska ta med oss och lite grann landa i. För det känns också, det känns härligt och bra och det gör att trädgård och odling, om man nu ska prata biologisk mångfald i trädgården, också blir tillgänglig för så otroligt många fler människor. Det var ett sådant exempel. Och nu tänkte jag också att vi ska prata om, men vad är då
biologisk mångfald och rikare trädgård. Vad betyder det egentligen? Och vad är det man liksom vill med det helt enkelt? Jo, det är att man vill såklart bjuda in så otroligt många olika slags arter, olika slags insekter, djur, svampar. Att det ska finnas många, många arter såklart. Och hur gör man då det? Ja, ett enkelt sätt att förklara det på är egentligen att tänka att man ska skapa så stor variation som möjligt. Variation i både vad det gäller ytor, vad det gäller klimat, vad det gäller, alltså det vill säga allt ifrån att skapa både höjd i sin trädgård med hjälp av kanske träd, att skapa olika klimat, soligt, torrt läge, ett kanske lite svalare läge, ett skuggläge, en plats där det är kanske lite våtare, det ska finnas vatten och så vidare. Det är det absolut enklaste sättet att förklara det på, tycker jag. Variation. Skapa så mycket variation både i växtmaterial och saker du tillför helt enkelt. Då kommer du automatiskt faktiskt få en betydligt större mångfald i din trädgård helt enkelt. Men det här med variation, det handlar ju också om att tänka lite grann mer på att vissa saker som vi faktiskt också rensar bort, som vi tycker är skräp, kanske inte jag då, men många av oss gör ändå det. Man far till tippen med riset, med gamla stubbar, man fäller träd och transporterar man bort det. Mycket saker som i själva verket faktiskt skulle kunna verkligen vara till hjälp för dig i din eller till för dig och för alla som lever på ett eller annat sätt, oavsett om du är en människa, ett djur, insekt, växt, så kan det ha ett otroligt stort värde helt enkelt. Och nu är det så bra, tycker jag, att den här tiden på året, när det är så här mörkt i början av december, att vi har det här tillfället att samlas och prata om det här och bli inspirerade, inspirera varandra och komma med nya idéer och vara kreativa. Vi behöver ju någonting att se fram emot. Nu kanske vi har tiden att sitta och planera det här inför våren. Var ska vi ha den där fladdermusholken någonstans? Eller var ska vi ställa den där stubben som vi har sedan vi fällde trädet? Och så vidare, så vidare. Det är nu vi har den tiden. Och det känns så himla fantastiskt kul och spännande att sitta och få planera sin trädgård. Eller sin balkong just nu. Så här, den mörkaste delen i december helt enkelt. Strax innan ljuset vänder åter. Man kan också tänka, när det handlar om olika saker man kan göra i sin trädgård, så är det ju egentligen, precis som jag sa tidigare, det är precis lika viktigt vad du gör som faktiskt vad du låter bli att göra. Och en sån enkel sak är ju faktiskt att bara låta bli att transportera bort alla de där sakerna som vissa kanske anser som skräp, som löv eller som grenar och annat, när du beskär din äppelträd kanske i vår eller så. Det är ju fantastiskt material. Det kan ju skänka både mat, det kan skänka boplatser, skydd och så vidare. Möjligheter för vissa djur och insekter att övervintra och så vidare. För det är ju det handlar om, att bygga in i sin trädgård för att få en stor mångfald. Det handlar ju om att bygga in olika slags element som både ger mat till djur och insekter till exempelvis. Som ger vatten. En trädgård utan vatten, det är, alla behöver vatten, både växter och djur som bekant. Och vatten kan man faktiskt på många enkla sätt, på en balkong, också lätt tillföra i sin odling eller vad man nu har där. Men också att erbjuda skydd. Skydd är jätteviktigt för många djur för att kunna klara sig och överleva. Såväl som boplatser. Var ska de föröka sig? Hur ska de... Ja, det är som sagt var många sådana saker som man faktiskt ska tänka på. Så alltså mat, vatten, skydd, boplatser och platser för övervintring. Vi kan räkna upp många fler, men de fem i alla fall tycker jag är en del av den basen som är viktig att få med sig när man pratar om rikare trädgård. Då kan man hjälpa till med det på olika sätt. Då har man kommit väldigt, väldigt långt och har hjälpt till väldigt, väldigt mycket. Som sagt var, att spara grenar och ris och så vidare kan verkligen, verkligen innebära väldigt stor skillnad för många
djur och insekter. Och till exempelvis så är det faktiskt, har det visat sig väldigt, väldigt viktigt att om man har en trädgård så kan det vara av ett otroligt stort värde att man har ett väldigt stort träd om man har den möjligheten. Det kan ju vara svårt att plantera ett väldigt stort träd. Men att då tänka efter verkligen i förväg innan du fäller den där jättestora tallen eller vad det är som du har. Därför att just ett stort träd som har en lite tjockare stam erbjuder saker till djur och insekter på ett sätt som är väldigt, väldigt värdefullt. Det gäller faktiskt också gamla träd som kanske har döda grenar eller ihåligheter i stammen. Det är sådana viktiga platser. Så spara dem också. Det är såklart är det så att det kan riskera att bli farligt, att det kan falla över någon som får i huvudet. Så det är klart att man då måste kanske fälla det där trädet. Men den stocken då, låt den ligga kvar därför att död eller förmultnande ved är också otroligt viktiga boplatser för många insekter till exempelvis. Så både döda material och levande material, alla är så att säga lika viktiga i det här också kretsloppet som man bygger in. Och där faktiskt människan är faktiskt bara en liten del av det här stora komplexa. Som alla behövs. Jag tror ibland att man överskattar sig själv lite grann. Att man måste så att säga sköta om sin trädgård. Eller ta hand om sin trädgård. Eller vårda sin trädgård. Men du är precis lika viktig som alla andra som lever och bor där. Helt enkelt. Så länge det är balans. Och det är ju det man också vill uppnå. Balansen när man pratar om en rikare trädgård eller biologisk mångfald. För det vet alla som har fått in en invasiv art i sin trädgård. Det kan ju handla om allt ifrån parkslide till rådjur om man ska vara hårdare lite. Eller mördarsniglar. Så blir ju den här fina balansen. Den blir liksom satt ur spel därför att det är någon art som tar för sig för mycket på bekostnad av andra. Så det är också väldigt viktigt att man tänker på innan man bestämmer sig för att plantera en växt till exempel som riskerar att ta över faktiskt hela trädgården. Så lika viktigt som död ved är så är det också viktigt med levande träd. Och stora levande träd som har till exempel lite röta, håligheter i stam och annat är också jätteviktiga. För mångfalden helt enkelt. Så låt död ved ligga kvar eller stå kvar. Det är en sån här jätteenkelt knep att börja med helt enkelt. Sen är det många som kanske känner till det här med att det har varit väldigt populärt nu under lång tid tack och lov. Att det här med att skapa en liten äng i sin trädgård. Och då kan det ju vara så att man med blommande växter. Och då kan det ju vara så att man känner, oj, det kanske är lite övermäktigt med att bryta upp hela gräsmattan och skapa en äng av det. Men det gör, bara du väljer att kanske göra en kvadratmeter så gör det stor skillnad. Så ängar är såklart med ängsväxter, med inhemska arter, blommor, blåklockor och så vidare, klöver. Det är ju såklart en väldig tillgång i en trädgård. Och när vi pratar om det så det är klart att många känner ju till och kan tänka just vad det gäller de här pollinerarna. Det är många som, det har ju lyfts väldigt, väldigt mycket det här med hur bin och humlor, fjärilar vill ju många ha i sin trädgård. Men precis lika viktiga som dem är ju faktiskt även tvestjärtar och spindlar och alla andra kryp som finns i din trädgård. För jag kommer återkomma till det. De gör också jättemycket nytta. Kanske saker som du aldrig har tänkt på. Och om du tar bort eller slår ihjäl en spindel så kanske du, eller flera, så kanske du liksom lite rubbar den där balansen. Och det kommer du få äta upp. Det lovar jag dig. För då kommer du behöva jobba i motstånd istället för medvind. Och det är mycket, mycket tuffare. Och ger heller inte lika mycket tid för njutning heller kvar till dig att bara vistas och vara din trädgård på ett njutningsfullt sätt. Det är klart att en gräsmatta är bättre än en betong eller en stenöken. Det tror jag de flesta förstår. För det är ju trots allt ett växande material, det är grönt, regnvatten kan rinna undan och så vidare. Men
du tänk också på att du faktiskt också kan skapa gröna ytor på många kanske tak. Det kan vara ett bodtak, gröna tak överhuvudtaget eller blommande tak. Det finns många fler ytor än just bara den där gräsmattan. Och sen om det är så för dig att du gärna vill ha en bit gräsmatta och klippa den regelbundet därför att du älskar att spela krocket eller vad det nu kan vara. Det är klart att du ska ha det, men man behöver inte välja antingen eller. Man kan välja att ha en bit gräsmatta och ha en liten bit äng eller oklippt. Det gör också väldigt stor skillnad. Så det är oftast inte antingen eller. Du kan göra skillnad på väldigt, väldigt små sätt som blir väldigt stor skillnad i resultat. Förutom det, jag kom ju in på det här med hårda ytor, så är det ju faktiskt så också att hårda ytor, om man tänker sig stenar och berghällar och annat som också kan finnas, det kan ju också ha en funktion för en rikare trädgård. Det kan till exempelvis bidra med boplatser eller det kan bidra med ett annat mikroklimat. Om du har en berghäll så värms den upp och bunkrar, eller stora stenar bunkrar värme under soliga dagar som ger ett jämnare klimat, vilket i sin tur skapar en annan typ av miljö för andra arter kanske än den platsen där det är mindre varmt. Så när jag säger hårdlagda ytor så kan det ju också finnas en poäng i trots allt att ha stenar på vissa platser eller gabioner är ju många som använder nu, lite mer starka i sitt formspråk. Så att stenar, det är inte så per automatik att stenar är dåligt. Vad man däremot vill ifrån, det är ju långa, stora, hårda stenlagda ytor. Och det, för det är ju en helt annan sak. Och det har ju också väldigt svårt att suga upp regnvatten och annat. I övrigt så är det ju, när man pratar om en rikare trädgård eller en stor biologisk mångfald i sin trädgård som har mycket variation, då kommer man ju till det faktum också att det här med gift och gödning, hur ska man göra med det om man gillar att odla olika saker? Och direkt är det ju väldigt smart att välja bort konstgödsel då till exempel. Och alla slags bekämpningsmedel. De blir heller inte riktigt lika nödvändiga om du... Det är det som är så himla intressant det här, för odlar man en rikare trädgård, bokstavligt talat, då får man också hjälp i sin så att säga skadedjursbekämpning. Så om du låter bli att slå ihjäl den där getingen så får du faktiskt hjälp av getingarna som matar sina nymfer till exempel med kålfjärgslarver. Eller faktiskt krossar de här små bladlössen också och ger som mat. De har också en funktion, så det gäller verkligen att tänka efter före innan man tar bort det som man kanske först spontant tror är ett skadedjur. Som i själva verket är ett fantastiskt viktigt nyttodjur som kan hjälpa dig jättemycket i din odling. Det har varit väldigt tydligt för mig när jag startade odlingen på Tyresta i Tyresta nationalpark i år. Där fanns det ju ingen på det sättet odling tidigare. När man odlar utan gifter, till och med utan sådana ekologiska gifter kan man kanske inte säga, men ekologiska produkter som man kan faktiskt använda för bekämpning av till exempelvis kålfjärgslarver. Det betydde att när jag då struntade att använda några produkter överhuvudtaget, vips så kom sparvarna dit till exempelvis. Och nu vet jag att Anders ska prata jättemycket mer om fåglar här framgent. Men de kom och trivdes bland kålen och hjälpte till helt enkelt att äta upp de där larverna som annars skulle ha ätit upp kålen. Och då hade det blivit mindre kål för oss att skörda helt enkelt. Så tänk efter före innan man gör något förhastat helt enkelt. Det är ett sånt där bra tips. Sen är det också det här med häck. Gär och buskage och sånt där, det är också någonting som är väldigt, väldigt viktigt i en trädgård med stor biologisk mångfald. Och det är ju just därför att de erbjuder både boplatser och skydd. Och kanske om det är en häck som har bär eller frukter som aronia känner kanske många till, så finns det ju också mat där för djuren att äta. Så att, tänk efter när du har din häxa, säga om du har en buskage eller kan plantera in mer typer av sammanhängande buskage. Var rädd om det. Det är så otroligt värdefullt. Sen är det ju också det här med att ha ostörd jord
under träd eller buskar. Det är så himla viktigt. Om man tänker efter, i naturen så är ju jorden aldrig bar. Och precis på samma sätt är det i en trädgård om man vill kunna få en större mångfald där. Att låta löven ligga kvar eller åtminstone kratta in dem möjligtvis då under buskar och träd. För där under blir det, förutom att det blir en fantastiskt fin jord med en fantastisk struktur när de här löven bryts ner, så är det ju också platser och möjligheter för djur och insekter att kanske övervintra där eller på annat sätt söka skydd. Så det är också en sån här grej att liksom bocka av helt enkelt. Ostörd jord. Kratta inte för mycket. Lägg den tiden på någonting annat helt enkelt. Det här med vatten är ju också en sån här superviktig grej. Och har man inte, alla har verkligen inte möjlighet att bygga en, eller gräva en damm eller så om man har en trädgård. Men man kanske kan ställa ut ett fat med vatten. Eller på balkongen. Det gör också väldigt stor skillnad. För vatten behövs och många tänkte nog särskilt kanske på det sommaren 2018 när det var sån en otrolig torka. Och man kunde se väldigt enkla sådana bara fat med där man hade lagt lite så här spelkulor. För det är också viktigt, om man ställer ut ett fat med vatten, lägg i någonting, ett blad eller liksom någon sten eller någonting så att djur som kommer och insekter kommer inte trillar i och drunknar. Så att de har möjlighet att ta sig upp och ta sig ur därifrån. Och som sagt var, det behöver inte vara så avancerat. Det kan vara en vackert fat med vatten. Men vatten är en sån superviktig grej för att hjälpa till och skapa större mångfald. Helt enkelt. Och sen är det såklart bra. Har man möjlighet att göra någon del av sin balkong eller sin trädgård. Där man invid vatten skapar någon form av liten våtmark. Så är ju det också otroligt viktigt. Och för alla insekter och myggor som är så viktiga. För återigen, myggor, har vi inga myggor så blir det liksom ingen mat till många fåglar och så vidare och så vidare. Så att allting behövs helt enkelt. Man brukar också säga att det här med att ha näringsfattig jord eller grus eller sten och så vidare i sin trädgård eller på sin balkong också är viktigt. För det är också så att det också kan vara en miljö där faktiskt både vissa djur och insekter trivs och vill vara. Så gör gärna en liten del som är just så, som kanske är lite sand eller ett lite torrare mikroklimat helt enkelt. Som det blir när det blir varmare. Tänk på att skapa en variation i din trädgård med både varma platser, kalla platser, höjdmässigt och så vidare och så vidare, så kommer du få in automatiskt, utan att du planterar in eller på annat sätt, kommer automatiskt få in många fler arter i din trädgård. Och självklart är det så att har du en stenmur, det är ju helt fantastiskt om du har det just där du bor eller i närheten. Återigen, boplatser, skydd, allt har betydelse helt enkelt. Sen förutom det så kan man naturligtvis också bygga en massa saker som till exempelvis olika slags holkar. Men tänk då på att det är ju faktiskt inte bara den här standardiserade fågelholken. Och det här tror jag Anders också kommer att prata med oss snart. Utan tänk på att bygga många olika sorters holkar. Eller när du planterar in en växt, en art av någonting. För det första bör den gärna vara inhemsk eller trivas att växa i just det klimatet där just du där du just befinner dig. För annars, dels så blommar den kanske, om det är en blommande växt, blommar det kanske inte just den tiden som just de insekterna eller pollinerarna som kanske eventuellt skulle varit intresserade av den här, ens, de kanske inte ens hade kläckts då. Så att, tänk gärna på det och att plantera in gärna en större, istället för att bara plantera in en art och många exemplar, vilket kan vara jättetjusigt med stora lavendelplanteringar och lavendelfält. Men om man tänker efter kan det vara faktiskt betydligt bättre att välja 10 olika sorters lavendel. Du får en mer blomning som sträcker sig över längre tid och så vidare. Vilket också hjälper till att fler hinner hitta dit och hinner finna mat och så vidare. Så att en mångfald i arter också, både vad det gäller djur och växter, det är också viktigt att tänka på. Jag tänkte visa er en sak.
Jag brukar som sagt vara den här tiden på året tycker jag att det är toppen att göra, och nu får ni inte skratta, men jag gjorde en väldigt, väldigt enkel skiss här. Vad jag vill säga med den är att jag skulle vilja att alla som är intresserade efter det här, den här sändningen, att ta gärna tid och passa på att göra en form av skiss över just din yta. Kan vara balkongen eller trädgården eller vad det kan vara. Och inventera. Inventera vad som finns där nu. För sen, när du har gjort det, då kan du enkelt skriva en liten lista på, eller bara helt enkelt rita in eller skriva som förslag här på kanten. Jag vill också plantera in det här, eller jag vill också bygga det här. Och helt enkelt utnyttja den här tiden nu under vintern till att göra just din egen planering och drömma dig bort i allt som du kan skapa. Och som sagt var, den här är ju inte särskilt vacker. Men det behöver inte vara, den här är ju till för dig och för dina tankar och idéer för vad du vill åstadkomma. Och det här är bara precis påbörjat. Men utifrån vad som nämns här i den här, ja, ikväll här, så passa på, lägg till en massa saker och placera in, och kanske placera om. Men börja forma din egen, så att säga, lilla karta med vad du vill att din odling eller trädgård eller balkong ska komma att bli. Och som sagt var, tänk på variation, på höjd, på ytor, på material, och på olika växter och allting, så har du kommit väldigt, väldigt långt. Och som sagt var, inventera och sen addera. Inventera på en skiss, addera vad du vill ytterligare få till, helt enkelt. Jag tänkte visa också, ofta så gör man ju väldigt mycket saker, och apropå vad jag sa tidigare, det här med att det kan ibland handla lika mycket om vad du inte gör som vad du gör i din trädgård för att skapa biologisk mångfald. Till exempelvis, det här är en sån enkel sak att visa på. Många klipper ner sina perenner, alltså sådana växter som kommer tillbaka år efter år, fleråriga växter, på hösten. Och det är också sån här, det är många som alltid har gjort det. Man gör det för att man tycker kanske att det ser snyggt ut. Man krattar undan löven och så vidare. Och så vidare. Men om man låter såna här frökapslar till exempelvis stå kvar. I det här fallet jungfrun i det gröna heter den här blomman, Nigella. Så är det ju så att den här, förutom att växten skyddas mycket mera. Den kan vissna ner naturligt och gå i vila. Och när bladen och det vissnar och lägger sig på marken, så skyddar det också jorden, skapa boplatser och så vidare och så vidare. Men också de här små kapslarna. Här i finns det ju, ja, frö. Det är precis som vi människor som älskar att äta. Många tycker om att äta solrosfrön och det är nyttigt med olika slags nötter och så. Det här är ju också mat för någon. Så det är också viktigt att låta såna här frökapslar stå kvar. Att inte ta bort dem. Möjligtvis samla lite frö. Det tycker i alla fall jag är väldigt kul och viktigt att göra. Men spara resten på sin plats. Så hjälper du till att till exempelvis fåglar kan hitta sin mat. Nu vet jag inte exakt vilka djur som kanske just gillar de här jungfrun i de gröna fröna. Men det är viktigt med att spara och inte klippa ner. Det är sånt där enkelt tips. Och som här till exempelvis. Här får den här lilla krukväxten illustrera. Den fäller sina blad. Och de låter jag ligga kvar här. Så att det skyddar ju då som sagt var jorden. Och det skyddar också mot uttorkning. Det här är ju en inomhusväxt hos oss. Och det skyddar mot uttorkning. Men det skapar också bättre jordstruktur. Och ute i naturen så kan det här då. Och även sannolikt i den här växten. Så finns det säkert massa saker som bor här under. Så här kan man absolut också jobba inomhus. Man behöver inte bara tänka att skapa mångfald utomhus är bara viktigt. Utan du kan också jobba på det här sättet och underlätta för dig själv även inomhus. Det är faktiskt väldigt bra. För till exempelvis, om du har mycket spindlar så visste du kanske att de faktiskt, spindlar äter faktiskt mer kött i världen än vad alla människor gör. Och det är bara, det är ju så här fantastisk grej. Och vad äter de då? Jo, de äter sådana saker som vi kanske inte vill ha hemma hos oss. Till exempel silverfisk. Så
tänk på det innan ni bannar spindlarna. De är så otroligt viktiga. Det var det så långt. Vad det gäller också det här med att få att det här med mat för växt eller för djur och insekter, så är det ju viktigt att tänka på att försöka att skapa och ge mat under så lång tid av säsongen som möjligt. För det är ju så trots allt att har du bara några få växter i trädgården så blommar de kanske en väldigt kort tid. Men genom att planera in olika saker som blommar både under vår, under sommar, under höst och så vidare, då kan du också verkligen få flera, till exempel fjärilar eller bin eller humlor att hitta just till din trädgård och hjälpa dem helt enkelt. På våren till exempel är ju säljen en sån där superviktig växt. För de tidigaste bina som älskar säljblommor. Och även pärlhyacint och skilla och de här som absolut går fint att plantera i, eller sätta i en kanske kruka på terrassen eller balkongen. Även körsbär, äpple, plommon, alla de här klassiska liksom bär- och fruktträden är ju också superviktiga. Ger både mat och skydd och så vidare och så vidare. Ger mat till bin och humlor och så. Men icke att förglömma också alla vilda växter som smörblomma, hundkex, blåklocka. Också lika viktiga. Så att spara gärna så mycket sådana inhemska arter som du någonsin kan. Och klipp inte ner på våren. Vänta lite med gräsklippningen tills att det har hunnit blomma över åtminstone. Och kanske allra helst innan det hunnit frö av sig då, kan man ju tycka. Och då får du kanske vänta någonstans i slutet av juli innan du kanske slår ditt gräs eller klipper det för första gången. Så tänk på att alla de här tidigblommande sakerna, även maskros, styrmorsviol, alla de är också väldigt, väldigt viktiga. Hela listor kan jag hjälpa till att förmedla här i efterhand. För de hinner vi kanske inte gå igenom här nu. Men det är jätteviktigt att tänka in hela säsongen. För sen under sommaren, då har vi mycket mer sådana här örter som timjan, oregano, akleja, rosor och så vidare. Allt det finns under hela säsongen helt enkelt. Och även under hösten så har vi ju mycket sån, i alla fall här i Stockholmsområdet kan man, där jag odlar mestadels, så är det ju mycket sådana rosenflocker och sådana andra rudbeckia och sånt som verkligen många pollinerare söker sig till. Så är ju det helt, helt fantastiskt helt enkelt. Och jag skulle vilja avrunda här nu med också att bara lite granna säga, ge lite idéer för hur man kan göra både det enkelt för sig och göra stor positiv skillnad. Eller saker som man kanske behöver jobba lite mer på om man är intresserad av att kanske lägga lite mer tid och kraft på att skapa biologisk mångfald. Det allra enklaste är ett, som sagt var, gör inte för mycket. Sluta att kratta bort alla löv. Det är ett superenkelt tips. Sluta klipp all gräsmatta, också ett jätteenkelt tips. Åk aldrig iväg med det du har beskurit bort från äppelträdet, utan låt det stå kvar. Låt helst ett helt dött träd stå kvar eller ligga kvar på tomten om du har en trädgård. Helt enkelt skippa och gör jätteskillnad. Klipp inte ner perennerna. Ta inte bort frökapslarna. Det är den enkla varianten och som också är så himla viktig. Den lite mer tidskrävande varianten, det är det att du kanske, om du suger på att bygga stenmur eller gabioner, så gör det. Det kommer också betyda stor skillnad. Eller plantera den där häcken som du har tänkt göra länge. Gärna långarna, minst 5 meter åtminstone. Men buskar är också viktiga. Men lite mer större projekt. Eller snickra de där fladdermusholkarna. Ta tid att helt enkelt jobba på olika sätt. Och är det så att du har ett ordningssinne som säger nej, jag kan inte se så mycket olika arter, det blir så rörigt i mitt huvud och det så. Du kanske kan ha en äng, men du kan ha en del gräsmatta som du klipper. Och du kan vara noggrannare kanske med kantskärningen mot rabatten. Så att du ändå får de här raka linjerna. Eller klipp den där häcken väldigt liksom strikt. Så får du ändå, du har häcken kvar där. Kanske hagtorshäck eller vad vet jag, av en bok. Den finns där, men den får renare linjer och du kan känna dig lugnare. Men den erbjuder samtidigt skydd och boplatser och så vidare. Och i vissa fall också såklart
såklart mat till djur om det är en sån typ av häxa, maroni och annat. Så att det finns knep. Gillar man inte att det ser för ostädat ut, som visserligen är bra, så kan man ändå hitta sätt. Man kan bygga en vacker kompost där man, för kompost är också så här viktig plats för växter eller för djur att, och insekter. Hänga in den på ett vackert sätt eller bygg en vacker mur runt, så kanske det känns bättre och mer städat för ditt öga också. Och med det sagt, för det finns så otroligt mycket mer som jag skulle vilja prata om här nu. Men vi är fler som ska prata och jag hoppas att det här åtminstone har gett inspiration och kanske satt igång lite mer tankar, idéer och så vidare. Så vill jag tacka här för mig och jag kommer sitta kvar och lyssna. Men nu så tror jag att Ingrid, nu ska vi träffa Anders strax. Tack så mycket för mig. Det ska jag göra. Och vi har fått många frågor. Tack snälla Jessica för ett superspännande föredrag och med mycket inspiration. Och det är så många frågor så att jag tror att du kommer att få besvara några här mejl sen också. Men jag kan ta en fråga som kom här från Anna-Karin. Ja. Som undrar vilka växter som funkar att plantera på skuggiga växtställen men som ändå pollinatörer gillar. Det är ju, man tänker ju att de mesta är ju solväxter där, pollinatörerna vill vara. Har du något tips? Och det är ju en jättebra fråga. Vi har ju, jag tänker bara spontant på vår trädgård, på de mer liksom skuggiga platserna. Så till exempelvis så startar vinbär en sån bra växt, om man då ska prata en biologisk mångfald. Den är bra på så sätt att blommorna uppskattas, men också ger den mat, alltså i form av bär, både till människor men också till andra och så vidare, så vidare. Så det är en sån bra växt om man vill då ha också kanske någonting ätbart. Annars så har vi mycket, allt ifrån dagliljor till funka eller hosta som det också kallas för. Och även, det står ju stilla vad det heter. Hon kan få många förslag av mig helt enkelt efteråt. Ja, men det är jättebra. Vi kommer besvara alla de här frågorna efteråt helt enkelt. Och det kommer ligga en svarslista på Rikare Trädgårds hemsida som jag sen ska informera om. Det är någon som har frågat också om föredraget spelas in och kan ses efterhand och svar ja. Vi kommer lägga upp det också på Rikare Trädgårds hemsida och på Studiefrämjandets hemsida. Så att då tackar jag dig för nu och sen så kommer jag tillbaka här, spännande med tekniken. Och nu har vi då, jag heter alltså Ingrid Roblad, det glömde jag helt bort, men jag är ingen huvudperson ikväll. Men jag jobbar på Studiefrämjandet och jag jobbar även i projektet Rikare Trädgård och har fått den här stora äran ikväll att presentera. Och nu ska jag få äran att presentera Anders Widheim som är en av landets främsta folkbildare inom fågelskådning. Han fick faktiskt Studiefrämjandets eget ugglestipendium 2019 för sina folkbildningsinsatser både inom ornitologi och miljö. Och han är anknutning och har jobbat länge för Sveriges ornitologiska förening som numera heter BirdLife Sweden. Så jag välkomnar Anders. Varsågod. Och så sätter vi på micken. Nu. Ni får ursäkta mig, men det är alltid någonting man glömmer sådär, men jag ska ju prata då om fåglar i trädgården och man kan ju säga att egentligen så har Jessica redan kommit med så många tips att ni måste förlåta mig för att det blir lite granna upprepningar nu framöver. Och när vi pratar om fåglar och trädgård vid den här tiden på året, då vill man ju gärna tänka sig en sån här vintrig bild som inleder det hela. En vintrig trädgård, det är så vackert och det är så tyst och så skönt under vintern. Tyvärr när jag tittar ut genom fönstret i Halmstad där jag bor så är det bara grått, grått, grått och det har varit så väldigt länge. Vi har inte haft många soltimmar i november och
än så länge i december tror jag vi bara haft 2 soltimmar. Men i alla fall det har varit något. När det gäller fåglar och vintrarna så handlar det ju väldigt mycket om fågelmatning också. Och en sak som jag och mina kollegor inom Birdlife Sverige har frågat folk i rätt många år nu, det är varför man matar fåglar. Och naturligtvis så är det ju en del som säger att, en hel del faktiskt, som säger att vi matar fåglarna för att hjälpa dem under den här tiden när de små liven har det svårt. Men ännu många fler säger att det är så trevligt att ha lite liv utanför fönstret under de här vinterdagarna. Och det där tycker jag att vi ska ta fasta på. Och att en trädgård full av liv, den betyder väldigt mycket även för oss människor. Man kan säga att vi matar fåglar minst lika mycket för vår egen skull som för fåglarnas skull. Och går vi sen bort från vintern och tittar på resten av året så kan man ju säga att det var ju egentligen inte särskilt oväntat att trädgårdsfågeln koltrast röstades fram som Sveriges nationalfågel. För 5 år sedan så hade vi en omröstning i Sverige som gick i flera steg och där vi till slut då utkristalliserade en fågel som nationalfågel. Och det blev koltrast med ganska klar marginal. Och det är ju en fågel som vi verkligen förknippar med trädgården. Och det är en fågel som har förmåga att liksom sända kårar av välbehag, inte kalla kårar utan kårar av välbehag genom kroppen. Och eftersom den finns nära in på oss året om och fram på vårkanten så börjar den sjunga och den sjunger ju så oändligt vackert. Men då ska man kanske veta att det är först på de senaste 100 åren som vi har haft koltrastar i våra trädgårdar. Någonstans där i början på 1900-talet då började koltrastarna vandra in i de svenska trädgårdarna. Nere på kontinenten hade de gjort det några årtionden tidigare. Och det är ganska många fåglar som har gjort som folk gör mest, alltså lämnat vischan och flyttat till stan. Ringduvan är en sådan. När jag växte upp för ganska länge sedan, då fanns det inga ringduvor inne i städerna i Sydsverige. Man fick cykla ganska långt ut på landet för att stöta på ringduvor. Nu finns den överallt inne i våra trädgårdar. Rödhaken har kommit under de senaste, ska vi säga, 20 åren. Och den har ju alltid funnits i trädgårdar under höst och vår. Men numera så har vi den som en ganska vanlig häckfågel på många, många ställen. Och just rödhaken hade jag en väldigt, väldigt trevlig upplevelse med bara häromdagen när jag var ute och påtade i min egen trädgård den gångna helgen. Jag hade den som en trogen följeslagare runt omkring mig precis hela tiden. Den kilade omkring där mellan mina ben och när jag vände på någonting så var den genast framme och tittade. Finns det någonting ätbart där under den där stenen eller under den där högen med löv? Och den var runt omkring mig precis hela tiden. Och den såg väl egentligen mig som ett stort kreatur som gick där och bökade i marken och skapade födosöksmöjligheter för den här rödhaken. Och när vi är inne på de här fåglarna så kan man ju också veta att vi har ett antal fåglar i Sverige som är väldigt, väldigt knutna till människan. Kanske inte alltid till trädgårdar, men i alla fall till människan. Man kan ju till exempel fråga sig, var någonstans bodde ladusvalorna innan vi byggde hus? Alltså vi har skickat ut förfrågningar nu under de senaste åren. Och det folk rapporterar om naturliga, ska vi säga, boplatser för ladusvalor. Vi har fått in ett förslag, eller ett enda exempel. Och det är en grotta vid Hoburgen på Gotland. Där det har häckat ladusvalor ganska många år. Alla andra kända boplatser, i alla fall som vi känner till, är på byggnader. Och det är ju faktiskt samma sak med gråsparven. Den är en mycket, mycket stor kulturföljare. Den finns där människor finns och bygger sina bon på våra byggnader. Enda undantaget i det fallet, det har vi nere i Skåne, där storken nu har kommit tillbaka. I de här stora risbona som storkarna bygger, där inne bland grenarna bygger gråsparvar sina bon. Och ytterligare en sån här fågel som är väldigt knuten till människan, det är ju skatan.
Skatan finns i Sverige enbart i närheten av människor. Är man ute i skogen och går och det kommer en skata flygande, då vet man att då finns det bebyggelse alldeles i närheten. Även om man inte ser något hus eller någon laggård eller någonting, så finns det. Det är skatan ett bevis på. Men över till tillbaka till trädgården och trädgårdens liv. En fågelrik trädgård, det är som Jessica var inne på också, en trädgård som är rik på väldigt mycket annat liv. Och det är en trädgård som har många rum och många kryp in. Det är en stor variation och lite skit i hörnen, det skadar inte. Utan det är faktiskt bara bra. Och Jessica har ju redan sagt det, men låt gärna en del ogräs stå kvar och lämna sina vinterståndare där. Det är många fåglar som uppskattar det. Den här steglitsen till exempel som håller på att bearbeta något litet tistelfrö i sin näbb. Och under resten av året när det inte finns så mycket frön utan när växterna blommar istället, så suger ju, eller dras ju väldigt många insekter till de här växterna. Och insekter, gott om insekter ger gott om fåglar. Gransångaren till exempel här på den här bilden, han har fångat en fluga. Och den här törnsångaren har fångat en liten fjäril. Så stor variation i trädgården ger mycket insekter och det ger i sin tur mycket fåglar. Och än en gång, Jessica har redan sagt det, handled gärna en sån här så kallad faunadepå, alltså med lite döda grenar eller döda trädstammar. Det är ju en liten klyscha, men man brukar ju säga att det finns ingenting som är så levande som död ved. Och får den döda veden ligga en längre tid så skapar det väldigt mycket liv. Alltså det är väldigt många insekter som lever på den här veden. Insekter som sen ger fågelmat. Och i själva den här vedhögen kan ju också rödhakar och kanske koltrastar eller gärdsmyggor hitta plats där de kan bygga sitt bo skyddat från olika predatorer. Inte minst kråkor och andra bevingade predatorer. Och stekelhotell som det kallas, eller bihotell, det är ju också bra att skapa möjligheter för både för oss att få upplevelser och för ett mycket rikare djurliv i trädgården och också ett rikare växtliv. De här insekterna är ju förvisso pollinerade och har stor betydelse även för vår växtlighet. Och det här med öppna grusytor, det kan man ju skapa på lite olika sätt. En god vän till mig som heter Christer Larsson och som är en hejare på det här med vildbin. Han har gjort så här runt sitt växthus och på flera andra ställen i sin trädgård. Stora grusytor ytor som han förnyar varje år. Så det alltid finns liksom färskt grus där olika, framförallt vildbin, kan gräva sina gångar och ha sina bon. För ganska många år sedan så bad vi konstnären Martin Holmer göra en idealbild av en trädgård. Och som så här stora trädgårdar har ju inte de flesta människor. Det är väl bara ett fåtal som har det. Men här, den här bilden tycker jag är ganska bra. För den visar en trädgård med väldigt många olika rum. Med olika nivåer. Där finns öppna ytor. Där finns slutna ytor. Där finns gömställen. Där finns höga träd. Där finns låga buskar. Och där finns också lite gräsmatta. Och gräsmattan, den är ibland förtalad, men man ska också veta att gräsmattan den erbjuder en väldigt rik födosöksmiljö för många fågelarter. Det är också rätt kul att sitta och titta på en koltrast som håller på att dra upp en dagmask ur gräset. Ibland så kan man dock bli förvånad och kanske lite fundersam. För några år sedan när jag kom hem en dag så såg det ut som att någon hade varit och plöjt i min gräsmatta. Och nästan som att man trodde att det hade varit vildsvin här inne. Det visade sig vara råkor. Vi har ju ganska gott om råkor här nere i södra Sverige. De här råkorna hade upptäckt att min gräsmatta hade ett stort angrepp utav om det var ollonborrelarver eller någon annan skalbaggslarv. Och de här råkorna, de tog stora grästuvor och slet upp och kom åt de här feta vita larverna. De var ungefär som cigarettfimpar. Så de slängde upp i luften, så gapade de och svalde de här larverna hela.
Och råkorna höll på där i en veckas tid och gräsmattan såg ju förfärlig ut efter det. Men de gjorde uppenbart nytta, för den växte väldigt, väldigt bra nästa år. Och det här med vatten är ju också jätteviktigt. Man kan helt enkelt inte förringa vattens betydelse. Inte minst under sommaren när det är varmt och torrt. Då kan även ett sånt här litet fågelbad erbjuda väldigt mycket. Här är det 6 stycken små lövsångare som sitter och dricker och badar i samma lilla fågelbad. Har man möjlighet kan man ju naturligtvis anlägga en damm. Men det är ju långt ifrån alla som kan göra det. Och då kan man faktiskt nöja sig med ett sånt här fågelbad. Det får bara inte vara för djupt alltså, utan det måste finnas grunda partier där fåglar och även insekter kan sitta och dricka av vattnet eller bada i vattnet. Och när det ändå handlar om att anlägga små saker så kan vi ju inte låta bli att prata om fågelholkar också. Fågelholkar de ökar ju upplevelsen i trädgården väldigt mycket. Det är härligt att ha fågelsång under ett par veckor på våren. Och det är väldigt roligt sen att följa fåglarna. En god vän till mig, Niklas Arensson, han berättade att när han hade installerat en kamera i en av holkarna och hans ena dotter hade barnkalas, så satt ungarna den mesta tiden framför tvn och tittade på det som hände inne i holken ute i trädgården där den här kameran satt. Så att visst, holkar ökar upplevelsen verkligen. Och man kan bygga holkar på många olika sätt och för många olika fåglar. Det vanliga är ju de här småfågelholkarna eller starholkarna. Man kan ju också bygga stora holkar. Om man bor nära en skog kan man ju till och med ha en uggleholk. Bor man nära vatten kan man ha en knipholk. Det är ju väldigt stora holkar. Men de kräver ju att de sitter lite grann i skymundan och är ganska ostört alltså. Men på snart sagt alla hus så kan man bygga sådana här holkar som jag har på mitt hus och som självklart väldigt, väldigt mycket glädje. Det är en tornseglarholk det här. Tornseglare kallades ju förr för tornsvala, men de är inte släkt med svalorna utan kanske mer släkt med kolibrier. Och det är så roligt med de här tornseglarholkarna. De blir sällan bebodda första året som man har dem, utan det dröjer ett år minst innan några tornseglare slår sig ner. Men sen bor de där, ja, så länge holken fungerar som det verkar. Här på den här lilla bilden så har paret kommit tillbaka i början på våren och tittar ut, det är hannen och honan. Och på bilden under så ser vi ungarna sen några månader senare, fram i augusti månad när de är nästan flygfärdiga. Och under den här hela tiden som tornseglarna är här, alltså från maj till augusti, så far de omkring under sommarkvällarna och skänker så mycket stämning åt hela området med sina skriande läten och sina jakter runt ute i lufthavet. Jag tycker finns nästan ingenting annat som skapar sån sommarstämning som tornseglarna gör. Och sen händer det ju att fåglarna bygger bo där vi inte riktigt har tänkt oss. Om man inte använder sin cykel och det finns en cykelkorg och den står in i ett cykelgarage, så när man väl kommer dit en dag så ligger det kanske en koltrastruva på ägg i cykelkorgen. Och det där är ju någonting som man ska tänka på, alltså att koltrastar de hittar väldigt gärna sådana här utrymmen och sådana här platser att gömma sina bo på. Men sen har vi också en sak när det gäller fåglar och trädgårdar, och som inte alltid är så kul och som alltid är så besvärlig att prata om, för det väcker så starka känslor. Så var beredda på det. Det här med katter, det är ett problem. Alltså jag vill nog hävda att totalt sett så har katternas predation på fåglar inte någon vidare betydelse i Sverige. Alltså vi räknar med att det är ungefär 20 miljoner svenska fåglar som tas av katter varje år. Och det är en droppe i havet kan man säga. Men i villaområden så kan det ha stor betydelse. Där kan katterna deras närvaro verkligen avspegla sig att det är betydligt färre fåglar. Men nu lämnar vi katterna. Alltså jag tycker att jag måste ändå nämna det i alla fall. Nu går vi in på någonting annat.
Det där med nyttofåglar och skadefåglar, det var ju någonting som var väldigt populärt att prata om på 1700-talet och 1800-talet. Ja, långt in på 1900-talet. Vi använder inte de begreppen idag. Men likväl så kan man säga att en familj småfåglar faktiskt kan göra en hel del nytta. Talgoxen och blåmesen och snart sagt alla andra småfåglar, de matar sina unga med insekter. Och framförallt är det då olika småfjärilars larver, men också andra insektslarver. I första hand larver, alltså de tar också en del andra insekter, lite spindlar man. Och de som har följt talgox och blåmespar under en hel dag, de har kunnat konstatera att ungarna får mat ungefär 500 gånger varje dag. Och totalt under ungarnas uppväxttid så handlar det om ungefär 9000 gånger. Och varje gång föräldern kommer med mat så har den oftast en samling på 4-5 larver i näbben, i alla fall som den här blåmesen på den högra bilden. Och det här, det har vi faktiskt ganska stor nytta av om vi gillar att odla frukt i våra trädgårdar, vill säga. Det blir betydligt mer och bättre frukt på träd som ofta besöks av mesar och andra småfåglar än på träd där de här fåglarna stängs ute. Det finns stora studier som har gjorts på det här, framförallt i Holland, och som visar att effekten är väldigt påtaglig. Att fåglarna gör stor nytta. Och när det gäller frukt så spara gärna lite överbliven frukt. Låt den sitta kvar eller ta in den och sätt sen ut den till fåglarna. Alltså sån frukt som vi inte själva konsumerar. Det har man också rätt stor glädje av. Men alla mynt har ju en baksida, och det där med fåglar och frukt, det är lite speciellt. Det är inte alltid det är så roligt. Ibland hinner ju fåglarna före oss. Den här stenknäcken, den är inte ute efter körsbärsköttet eller fruktköttet, utan den är ute efter den lilla mandeln som finns inne i kärnan. Det är därför stenknäcken har en så väldigt grov och stor näbb. Den ska kunna knäcka de här körsbärskärnorna och komma åt den lilla mandeln. Och det är ju andra fåglar som också gillar körsbär, inte minst starar. I år så tog stararna nästan alla våra bigarråer på vårt stora bigarråträd i trädgården. Men det är smällar man får ta. Det är bara roligt att ha mycket fåglar, även om man kan tycka att de kom lite för tidigt i år. Alltså, de kunde ha väntat åtminstone till vi hade fått plocka oss nöjda i alla fall. Man kan ju också plantera träd för fåglarna. Alltså skapa möjligheter för fåglarna att hitta mat. Ett träd som jag gärna vill värna eller slå ett slag för, det är ju rönn. Rönnbär äts av väldigt många fåglar. Fåglar som koltrast och stare och en del andra, de äter ju gärna själva bären. Men sen finns det ju också de som är ute efter kärnorna inne i rönnbären. Till exempel den här tallbiten som kom på som invasion över hela södra Sverige under förra året. Det är inte bara södra Sverige utan över hela Sverige. Och vad vi vet så kom alla de här tallbitarna utifrån de vidsträckta barrskogarna i norra Finland och på Kolahalvön. Och under hösten förra året så drog de ner i stora skador. Och de var alltså ute efter rönnbärens små, små kärnor som de äter. Och man kan säga att de har inte något vidare bordskikt, de här tallbitarna, för det sitter till slut en väldigt, väldigt massa fruktkött runt deras näbbar och de blir lite solkiga så där i ansiktet, om man nu kan prata om ett ansikte på en fågel. Nära släkt med rönnen är ju också oxen, och även oxen är väldigt populär hos många fåglar. Och det är också där så att vissa fåglar äter bären, andra fåglar är ute efter kärnorna. Haggtorn, ytterligare en buske eller ett träd som är populärt, och inte minst bland trastar. Och där är det framförallt fruktköttet som fåglarna äter. Jag har i alla fall inte sett några fåglar som har varit inne och letat efter kärnorna i haggtorn. Utan det är själva fruktköttet de är ute efter. Till exempel björktrastar då. Och sen, i alla fall i stora delar av södra Sverige, så är flädern en
väldigt viktigt, ett väldigt viktigt träd för många fåglar på hösten. Fläderbären kan man säga fungerar som bränsle för fåglarna när de ska flyga iväg. De äter utav bären, utnyttjar energin i bären, lägger på sig ett fettlager och sen så kan man flyga iväg ganska långt om man blir riktigt fet vill säga. Och det här det är en rosenfink som ringmärktes strax intill där jag bor för några år sedan. Och tittar man noga runt näbben på den här rosenfinken så ser man att den har lite röda fläckar här och det är inte blod utan det är rester av fläderbär. Och en fågel som äter väldigt mycket fläderbär och omvandlar energin i fläderbären till fett, den kan sedan flyga väldigt, väldigt långt. Lägger den på sig riktigt mycket fett, det kan till och med handla om att de fördubblar sin vikt, säg från 20 till 40 gram, då kan de i praktiken flyga från Sverige ner till Afrika på en enda gång utan att stanna och bara flyga hela tiden. En trädgårdsväxt som är populär bland väldigt många småfåglar, det är faktiskt oxbär eller cotonaster. Många, många som äter de här bären. Och tidigare under våren så är det väldigt många insekter som utnyttjar blommorna också. Så en rikligt blommande cotonasterbuske, det är ofta någonting som attraherar väldigt mycket insekter på våren och många fåglar sen fram på hösten när bären kommer. Även aronia är populärt bland många fåglar. Jag planterade ett antal aroniabuskar i min trädgård och tack vare dem så fick jag ett så kallat tomtkryss. Det dök upp en ringtrast, en ung ringtrast på höstflyttning som satt i den här aroniabusken och åt ut av bären. Och man ser att det är en ringtrast och inte en koltrast för att den har så mycket ljusa kanter på vingarna. Vingarnas fjädrar. Ännu en sån här prydnadsväxt som vi gärna har i våra trädgårdar och i parker och andra planteringar är ju prydnadsäpplen av olika slag. Där kan ju tastar ibland äta ut av fruktköttet. Men inuti de här små äpplena så finns det små kärnor. Och de där kärnorna är populära hos korsnäbbar. Här är det en bändelkorsnäbb, en ganska ovanlig fågel i Sverige, som sitter och pillar ut de här små äpplekärnorna. Men även våra vanliga mindre och större korsnäbbar, eller vanligare korsnäbbar, de mindre och större arterna alltså, de äter också gärna de här små kärnorna inne i de här äpplena. Ytterligare en växt som är populär hos många fåglar är ju idegran. Då ska man ju veta att nästan hela idegranen är giftig och ganska starkt giftig dessutom. Dock inte det här röda fruktköttet. Det är inte giftigt. Och det uppskattas av ganska många fåglar som äter av det här. Jag såg häromdagen en flock sidensvansar som satt och åt av sådana här röda idegransbär. Och på tal om röda bär så har vi även järneken sådana röda bär. Och vi har en fin järnek utanför vår kökstrappa. Och vi hade ju verkligen hoppats på att de här vackra röda bären skulle sitta kvar ända fram till jul. Men fåglarna hade helt andra planer. Bland annat en sån här liten svarthätta. Alltså en sångare som under höst och vinter går över från att äta insekter till att äta framförallt bär. Då. Den är väldigt, väldigt betuttad i järnekens bär. Nu tar vi ett steg från naturlig mat ute i våra trädgårdar till att vi förser fåglarna med mat. Fågelmatning har ju blivit något av en folkrörelse på senare år. Och vi räknar med att uppemot en halv miljon hushåll i Sverige matar fåglar varje vinter. Så man kan säga att var och annan svensk blir fågelskådare under vintern. Och det finns en massa olika sätt. Ett dekorativt sätt är ju en sån här spiral där man kan sätta äpplen. Och ännu mer dekorativt blir det ju när det kommer en liten flock sidensvansar och slår sig ner och kalasar på de här äpplena. Det är väldigt, väldigt vackra fåglar som låter väldigt vackert dessutom. Så det skapar ju upplevelser för oss när vi sitter där inne i innanför fönstret och inte vill gå ut för att det är sånt, rent ut sagt, taskigt väder ute.
Men när det gäller fågelmatning så finns det framförallt en sak som man ska tänka på. Här står ett stort och rött nej. Man ska inte använda fågelbord och andra apparater där fåglarna kan sitta i maten. För kan de sitta i maten så bajsar de i maten. Och med bajset så kan de sprida sjukdomar. Framförallt mellan sig. Inte så väldigt ofta från fåglar till människor. Även om det kan förekomma i väldigt ovanliga fall. Vi har något exempel nästan varje år i Sverige. Nästan varje vinter. Oftast är det då papegojsjuka. Men framförallt så sprider de sjukdomar mellan sig. Och det kan man förhindra genom att inte använda den här gamla traditionella typen av fågelbord. Utan det är den här typen av fröautomater som man ska använda. Det finns ju en lång rad sådana av olika typer. Går man in på någon butik som säljer mycket fågelfrö så har de oftast en hel uppsättning olika fröautomater. Och det man ska tänka på det är alltså att fåglarna ska inte kunna sitta i maten. Det går inte alltid att undvika. En del mat faller ner på marken och sen sitter fåglarna där. Men i möjligaste mån så ska man försöka se till så att de bara sitter och plockar åt sig ett frö som de sen kan äta upp eller flyga iväg. Och att de inte sitter där och bajsar i maten alltså. Och vad ska man då använda? Jo, det bästa egentligen i de allra flesta sammanhang det är solrosfrön. Solrosfrön gillas av nästan alla besökare vid fågelmatningarna. Det är några arter som vill ha någonting annat, men solrosfrön är väldigt bra. Och man kan ju gärna så solrosor i sin trädgård. Det är väldigt vackert och det blir väldigt mycket frö på de här solrosorna. Men räkna inte med att de här fröna ska vara kvar ända fram till vintern. Det kommer de inte att vara. De blir uppätna väldigt, väldigt snabbt. För de är så attraktiva för fåglarna. Andra frön som är väldigt bra att använda det är ju handfrön och jordnötter. Och det ska ju inte vara några saltade jordnötter då, utan det ska ju vara färska jordnötter. Och det kan man också använda i sådana här fröautomater. Däremot så bor man i en vanlig villaträdgård i ett samhälle som inte ligger ute på gränsen till rena landsbygden. Då tycker jag att man ska undvika de här så kallade vildfågelblandningarna. För vildfågelblandningar de innehåller väldigt mycket havre och vete. Och havre och vete det är ganska svåråtkomlig föda för de flesta fåglar. Bor man i närheten av landsbygden så kommer gulsparvar och gulsparvar äter gärna det här. Och det är en del andra fåglar som äter det också. Men ofta så är det ganska dåliga affär faktiskt att köpa vildfågelblandningar. Även om de räknar per kilo är billigare än solrosfrön. För det blir väldigt, väldigt mycket spill av det. Och det är också skillnad på vildfågelblandningar. En del har jättemycket havre och vete. Andra har mest de här mera energirika fröna. Sen är det också så att fågelmatning faktiskt kan bidra till ökad kunskap om våra fåglar. Till exempel effekter av olika sjukdomar. En sådan sjukdom kom till Sverige 2008. Den heter gulknopp och orsakas av en liten, liten parasit som sätter sig i svalget på fåglarna. Och den här parasiten den gör att fåglarna inte kan svälja. Den är alltså inte dödlig i sig, men effekterna av parasiten är oftast dödliga för fåglarna. Och i den här omgången av gulknopp, sjukdomen är känd hos fåglar i Sverige ända sedan 1500-talet. Men i den här omgången så har den framförallt drabbat grönfinkar. Och grönfinkar hör till de här allra vanligaste fågelmatningsbesökarna. Och om man tittar på det här diagrammet så ser vi att vi efter 2008, med början 2009 och sen fortsättning året efter, så har antalet grönfinkar i Sverige gått ner väldigt kraftigt. Det här diagrammet visar det genomsnittliga antalet grönfinkar som har rapporterats till det här vinterfåglar in på knuten. Det är den här stora fågelräkningen som äger rum sista helgen i januari varje år. Och där vi uppmanar svenska folket att räkna fåglarna vid sina fågelmatningar.
Vi ser att nu de senaste åren så har vi bara haft lite drygt 2 grannfinkar på fågelmatning. I början då 2006, 2007, 2008 så låg det uppemot 6 grannfinkar. Så det är en väldigt kraftig tillbakagång som vi har kunnat kartlägga faktiskt med hjälp av svenska folket. Och avslutningsvis, fåglar i vår närhet betyder alltså mycket för oss under alla årstider. Det är inte bara nu på vintern. De kanske har störst betydelse nu. För då är det inte så mycket annat att glädja sig åt när det är grått och trist. Vill man veta mer om fåglar och trädgårdar och hur man ska anlägga den så finns det faktiskt en bok som Sveriges ornitologiska förening Vadlar Sverige gav ut för några år sedan. Den heter Fåglarnas trädgård. Och sen så får man ju väldigt, väldigt gärna vara med under vinterfåglar in på knuten den här sista helgen i januari. Det pågår från fredag till måndag. Och att fredag och måndag är med, det hänger ihop med att vi vill gärna att skolor, förskolor och arbetsplatser ska kunna vara med och räkna fåglar under den här helgen. Så det är ju några veckor kvar, eller ja, det är ju 2 månader kan man ju säga kvar till det här. Men ladda gärna upp redan nu. Det kommer att finnas en massa information om det här lite längre fram. Och Vinterfåglar in på knuten har en egen webbsida också. Och med det så tackar jag för mig. Och jag vill också rikta ett tack till de människorna som har bidragit med bilder. En del av bilderna är mina, men de allra flesta fina fågelbilderna har jag fått låna till andra. Så tack så mycket. Tack snälla Anders för en helt fantastiskt spännande föreläsning. Och vi är många som blir inspirerade och vi vill räkna fåglar och vi vill mata fåglar och vi vill göra rätt. Och jag har fått väldigt många frågor. Så nu har vi faktiskt tid på oss. Så nu kommer det bli frågor både till Jessica och till Anders här. Så vi kan ju börja nästan bakifrån då eftersom det handlar mest om fåglar här. Och en fråga som har kommit, och det undrar jag själv då som bor i lägenhet. Det finns ju mycket, många tänker på den risken med att det drar till sig råttor då när man matar fåglar. Och hur pass rädd ska man vara för det? Ja, alltså det är ju ett problem framförallt i områden med hyreshus att råttor kan komma. Men det är väldigt, väldigt sällan som fågelmatningen är orsak till att råttorna finns där. Oftast är det någonting annat som attraherar råttor. Det kan vara sophantering. Det kan vara en restaurang som är lite slarviga med sina rester och så annat. Men det har ju lett till att det är ganska vanligt att det är förbjudet att mata fåglar i hyreshusområden. Men ett sätt att undvika det, om man väldigt gärna vill mata fåglar ändå och det inte finns ett förbud, det är att använda fröautomater och sen köpa skalat solrosfrö. För då blir det nästan inget spill, utan fåglarna äter upp i stort sett allting. Det är ytterst lite som hamnar på marken. Man ska framförallt inte använda vildfågelblandningar, för då hamnar det mycket på marken. Och i det sammanhanget kan jag också säga att mata inte fåglar med bröd. Det är inte bra. Det är en gammal tradition att man lägger ut bröd till fåglarna. Men det är faktiskt inte bra. Fåglarna mår inte bra av bröd alltså. Så ja, rent frö, det är de ska äta. Rent frö och av olika slag. Bra. Och någon undrar också om det är viktigt att köpa ekologisk fågelmat. Nu så svarade du på det här med att det var skalade solrosen som var föredragen. Men ja, nej, men alltså ekologisk fågelmat är ju dyrare. Men naturligtvis är det att föredra framför mera konventionellt odlat där man har använt bekämpningsmedel. Vi ska veta att väldigt mycket av våra solrosfrö som vi matar våra fåglar med, de är odlade i andra länder där man inte riktigt har samma inställning till bekämpningsmedel som vi har i Sverige. Så, och det har förekommit att man har kunnat konstatera att det har varit rätt höga halter av bekämpningsmedel kvar i solrosfrö bland annat. Mm. Men då är det ytterligare en anledning att odla sina solrosor. Ja, men räkna inte med att fröna är far till vintern. De försvinner i augusti. Ja, i alla fall har de gjort det hos mig under alla år. Kan inte fåglar riskera att sprida sjukdomar emellan sig i fågelbad, precis som
vid matborden, frågas det om. Det kan nog förekomma att det händer nog att de bajsar i fågelbad också. Men har man ett fågelbad så bör man se till att byta vatten varje dag. För det blir ganska, i alla fall när man har möjlighet att göra det. För det blir ganska snabbt en algpåväxt i de här fågelbaden annars. Som gör att det inte blir så trevligt. Alltså, försök byta vatten varje dag. Då är nog risken för sjukdomsspridning väldigt liten. Mm. Sen var intresset stort här för tornseglare. Mm. Och någon undrar här, Nadine undrar hur högt en sådan holk måste sitta. Och det är sol, skugga eller lä, bästa läget? Ja, sol, skugga, lä tror jag inte spelar någon roll. I alla fall inte att döma av tornseglarna som bor på mitt hus. Jag har dem boende både i holkar och i luftspalten mellan vägg och tak. Där kryper de in. De kommer med full fart och bara svischar in, rättare sagt. De kryper inte in. Det går jättesnabbt. Men man bör sätta dem ganska högt om man har möjlighet. Men den lägsta häckningsplatsen på mitt hus, den är på ungefär 3 meters höjd. Och de tornseglarna, de kommer lågt över marken när de ska flyga in i holken. Det hände faktiskt en gång att jag fick en sådan tornseglare i ansiktet. Jag gick ut genom dörr samtidigt som tornseglarna var på inflygning. Och vi möttes där på trappan. Men det gick bra för båda två. Ja. Men kanske lite chock. Men har man möjlighet så sätt dem gärna lite högre upp. Och det undrar även Johannes då lite grann om hur måtten på hålet i tornseglarholken. Men jag tänker att den här boken du rekommenderade här, den kanske innehåller sådana. Det finns en del sådana tips alltså om holkar och fågelmatning också. Men alltså hålet bör vara säg ungefär 2x3 cm eller 2x4 cm. Någonting i den stilen. Mm. Det har jag på de holkarna jag har byggt. Och de byggde jag efter en egen idé, inte efter någon ritning. Och de har fungerat jättebra. Okej, ja, han hade tydligen problem med att det var mest nötväckor som ville bo i hans tornseglarholkar, Johannes. Men det är sånt som händer. Nötväckorna är ju lite luriga för de kan ju etablera sig i nästan vilken typ av holk som helst. Och dessutom så murar de igen hålet så att det blir... får exakt rätt proportioner för dem eller för en nötväckig kropp alltså. Och gör att de stänger ut andra fåglar. Mm. Så, det kan ju vara ett litet bekymmer, men jag tror att sätter man holkarna högt upp på en husvägg så högt som möjligt så ja, då är de nog inte så attraktiva för nötväckarna. Okej, vad bra. Sen var det lite frågor här. Nu ser jag att Jessica inte riktigt är inne just nu. Men jag kan säga så här att vi gör så här. Jag tackar väldigt mycket nu både Anders och Jessica för föredragen. Kan jag titta fram igen här och berätta då att... Jag tror att ni har väckt vårt intresse ännu mer och nu är vi alla folkbildare och det är ju bara att gå vidare och missionera om de här otroligt viktiga besluten som vi kan fatta varje höst, varje dag i trädgården. Och jag tycker själv det är underbart att höra råd som innebär att man kan vara lite lat och man inte behöver städa i alla hörn. Och nu är det så att vi kör ju ett webbinarium nästa vecka igen. Redan på onsdagen, samma tid, samma plats. Och det talades ju en del om dammar. Och just då kommer vi få Isak Isaksson från Naturskyddsföreningen som även skrivit en bok om dammar. Han kommer berätta om allt mellan fågelbad och större dammar, hur man gör. Och det tycker jag inte ni ska missa. Det här med fågelräkningen och frågor nu om hur man gör med en äng och alla frågor som har kommit i våran chatt här, det kommer att besvaras. Och det kommer att ligga på hemsidan, Rikare trädgård. Och det kommer även ligga, vi gör några inlägg på Facebookgruppen, det finns även ett Instagram. Och självklart vill vi att ni ska följa Rikare trädgård och sprida denna, för det här är och blir nu den viktigaste
guldgruvan för kunskap om och dialog om biologisk mångfald. Sverige har ju trädgårdsyta som motsvarar hela Blekinges yta, och om vi alla kan bli bara 20% bättre så kommer det göra enormt stor skillnad. Och därmed så tackar vi för att ni tog er tid ikväll. Och vi ser ju många fördelar med den här tiden när man inte har så mycket andra engagemang än att förkovra sig och bli duktig på viktiga saker. Tack för oss och god kväll.